Glada ekonomistudenter, jag ska idag försöka hjälpa er med uppgift 19.1. Vi håller just nu på med dubbelbokföring. Och i den uppgiften så vill de att ni ska ta reda på vilka av händelserna som är affärshändelser. Och för att man ska veta vad affärshändelser är för någonting så måste man ha klart för sig vad det är som behövs uppfyllas för att det ska vara en affärshändelse. Och om ni ser den här lilla gröna rutan som är här nere till vänster så ser ni kraven för en affärshändelse. Det vill säga att det ska vara någon form av ekonomisk händelse i företaget. En ekonomisk transaktion till exempel där man har flyttat pengar mellan tillgångar och skulder. Då påverkar det ju företaget ekonomiskt. Eller om man har köpt eller sålt någonting. Då blir det också en ekonomisk händelse. Det vill säga någonting som påverkar resultatet. Och då intäkterna och kostnaderna i företaget. Och det kan också vara någonting som naturligtvis påverkar både den ekonomiska ställningen och resultatet. Som om man till exempel betalar någonting. Betalar någon kostnad till exempel. Och den ska också gå att registrera. Så det är de här kraven som finns för affärshändelsen. Så gå och titta på uppgiften. 19.1 är det i e-bok. Och då undrar de de här 13 stycken händelserna som de har skrivit upp där. Om de är affärshändelser eller inte. Och man börjar fundera på den första då. Där det står beställning av varor från leverantör. Så vi har beställt varor. Men vi har inte fått dem ännu och vi har inte fått bekräftat om vi verkligen kommer att få det vi har beställt. Vi har bara precis beställt det. Det innebär att inga pengar har än så länge flyttats så det blir ett nej där. Och eftersom inga pengar eller någonting har köpts eller sålt så påverkas inte resultatet heller. Och vi har inte fått något kvitto eller någon faktur eller någonting än. Så det finns heller inget underlag som ska registreras i bokföringen. Om vi då tittar på, så då kommer vi fram till att det är inte någon affärshändelse detta. Kanske ska skriva en rad till här. Slutsats. Det är alltså ingen affärshändelse den första här. Och så har vi uppgift 2 där. Leverans av varor från leverantör. Då har vi fått saker levererade till oss. Alltså de har blivit skickade till oss. Det står ingenting om än så länge att några pengar har flyttats. Så det är ingen ekonomisk transaktion. Det står ingenting om att vi har fått någon faktura eller någonting sådant än så länge. Så det är fortfarande inget som påverkar resultatet och det finns inget underlag att registrera. Nu ska jag säga det här att i verkliga livet så är det ju väldigt sällan att man får leverans av varor utan att få med någon form av faktura. Och då ska det ju registreras. Men i detta fallet så står det bara att varorna har levererats och ingenting annat. Så då förutsätter att vi inte har fått det. Så slutsatsen är då att nej, det här är ingen affärshändelse. Nu kommer vi till 3:an, då står det att leverantörsfakturan kommer eller anländer. Det betyder samma sak, ibland står det anländer, då betyder det att man har fått den, att den kommer till företaget. Har det flyttats några pengar än så länge? Nej, det har det inte gjort, vi har inte betalt någonting, vi har inte tagit ut några pengar eller någonting. Däremot så har vi ju nu fått en faktura. Och då innebär det ju att vi har ett underlag, alltså ett bevis på att någonting ska registreras. Och det som ska registreras, det kommer ju att påverka resultatet. För att vi har ju faktiskt köpt någonting, för vi har fått en faktura från våra leverantörer. Så slutsatsen för 3:an är att ja, detta är en affärshändelse. Fakturan betalas till leverantören. Ja, här är det ju faktiskt så här att det är någonting som sker flytt av pengar. Så då har vi ju en ekonomisk transaktion, det vill säga vi flyttar pengar från vårt företag till det andra företaget. Och eftersom fakturan kom tidigare och då bokförde vi den på leverantörsskulder. Så det som nu kommer ske, det kommer ske mellan att vi tar pengar från vår kassa. För att betala våra skulder. Resultatet påverkade den ju i 3:e uppgiften.
så nu påverkar det inte resultatet. Och det kommer att finnas underlag att registrera, det vill säga själva betalningen. Så slutsatsen på denna är att ja, det är en affärshändelse. Så nu har vi två stycken affärshändelser. Vi har en här i uppgift 3 och en i uppgift 4. Så den femte då, dagskassan från försäljningen sätts in på banken. Då innebär det ju att det vi har sålt under dagen, jag antar att det är någon form av butik eller så, det har vi ju fått och lagt i vår kassa i butiken. Så nu tar vi de här pengarna och så sätter vi dem, vi flyttar dem in på banken. Och då innebär det att ja, vi har flyttat pengar, det är en ekonomisk transaktion. Och det vi säljer för dagen, det har vi ju bokfört som försäljning. Det är ju en intäkt som påverkar vårt resultat positivt. Så ja, detta kommer påverka resultatet. Och ja, vi kommer att skriva ett underlag, en verifikation heter det. Ett underlag för den här bokföringen som vi måste göra. Så den här femman är alltså ja, en affärshändelse. Sen har vi vidare då uppgift nummer 6 där det står försäljning av varor till kreditkund. Och kredit, det är ju om man säljer någonting nu och så betalar man det sedan. Och då innebär det ju att inga pengar har flyttats mellan oss och kunden för att de ska ju betala sen. Och vi har heller inte just nu hunnit sända någon räkning till kunden. Utan vi har bara precis gått med på att ja, vi säljer detta. Nu vill jag också säga här att när man säljer till kund så är det ju på kredit, så är det ju ofta så att man ger med dem en faktura i handen. Och då ska det registreras med en gång. Men här står inte att vi har gjort det. Så att vi förutsätter att vi fortfarande inte har skrivit någon räkning till kunden. Då finns det inget som påverkar resultatet och inget som ska registreras, och alltså är detta ingen affärshändelse. Inte än i alla fall. Varor levereras till kunden. Fortfarande inga pengar som har flyttats. De har inte betalt någonting och vi har fortfarande inte skickat någon faktura. Alltså finns det inget som påverkar resultatet och ska inte inget underlag att registreras. Och det är då ingen affärshändelse. Nu kommer vi till uppgift 8. Nu först skickar vi fakturan till kunden. Och så fort vi sänder en faktura till en kund så har vi ett underlag som ska registreras. Och den här fakturan är ju på en räkning till kunden för det de nu har köpt på kredit. Och för oss så är ju det en intäkt. Det kommer påverka resultatet positivt. Än så länge har ju inga pengar flyttats. Alltså kunden har ju inte betalat på något sätt. Men de får en räkning och ja, detta är en affärshändelse. 9 då, kunden betalar. Det som händer här nu är ju att faktiskt pengarna kommer till oss. När vi skickade räkningen så registrerade vi ju i bokföringen att vi hade en intäkt. Och samtidigt så skrev vi också in att kunden hade en skuld hos oss, det vill säga vi hade en fordran hos dem, krav hos dem på pengar. Och nu när vi då får betalt så innebär det ju att istället för att det ligger som en tillgång, det vill säga krav på pengar hos kunden, så ligger det som faktiska pengar i vår kassa. Så nu påverkar det då inte resultatet, för det gjorde det när vi skickade fakturan. Och vi skriver ju naturligtvis ett underlag på den här inbetalningen, eller man snarare man får ju det i utdrag från banken att det har kommit in någonting på kontot. Så ja, det finns något att registrera. Och ja, detta är en affärshändelse. Nu har vi nummer 10 då. En nyanställd börjar på företaget. Det är ju jättetrevligt, men det är ingen ekonomisk händelse och det påverkar inte resultatet. Naturligtvis anställer man ju personer för att förhoppningsvis ska påverka resultatet positivt. Men bara faktum att du anställer är ingen påverkan. Och det finns ingenting att registrera och nej, det är inte en affärshändelse. Så har vi nummer 11. Den nyanställde får sin första lön.
Då innebär det ju att vi betalar ut pengar till den nyanställda. Så ja, det kommer att försvinna pengar från företaget. Och ja, det är en kostnad och påverkar resultatet. Och ja, det kommer att finnas underlag för den här löneutbetalningen. Så ja, den här är en affärshändelse. Nummer 12. Den anställde ringer i tjänsten ett samtal till USA. Ja, när den ringer så får vi ju inte betala någonting direkt, utan det registreras ju det man ringer. Och det är ju inte heller så att vi får en faktura direkt på det, någon räkning på det direkt. Och därmed finns det inget underlag att bokföra och då heller inte påverka resultatet just nu. Så nej, detta är inte en affärshändelse. Men sen kommer vi till nummer 13 och då får vi telefonräkningen på posten med de här samtalen till USA. Och så fort vi får telefonräkningen så har vi ju någonting att registrera, vilket är en faktura. Och det är en kostnad, det kommer absolut att påverka resultatet. Och än så länge har vi inte betalt den, så inga ekonomisk transaktion. Och ja, detta är alltså en affärshändelse. Med detta så kan vi konstatera att uppgift nummer 3 och nummer 4 och nummer 5, de är affärshändelser. Och det är 8 och 9 också är affärshändelser och 11 och 13 är affärshändelser. Och det är viktigt för er att lära er detta. För det är ju grunden till bokföringen. Vad som ska bokföras och vad som inte ska bokföras.